Hejsan. Så här de här sista skälvande dagarna före årets björnjakt. Då tänkte jag det kunde passa bra med en liten björnjaktfilm. Det här är ju inte den mest fantastiska skottsekvensen som förekommer på nätet. Men det som var intressant var ju själva upptakten till det här. Det var ett grannlag en bit bort ifrån där jag själv jagar. Som hade varit ute på morgonen, fått upp en björn, men hundarna hade bytt eller tappat bort den. Och där kommer vi in när de ringer mig och frågar om jag har lust att komma dit. Så egentligen tycker jag att den här sekvensen är fantastiskt bra, för den visar hur otroligt mycket nytta av en bra spårhund man kan ha. Så jag hälsar lite välkommen till björnjakt när det är nästan dags för björnjakt år 2022. Välkomna! Då ska vi ta blaser och banda av ett område här. Och tanken är att se. De har ju haft björnspår här på ett ställe, men de har inte hittat björnen. Så vi ska se om vi lyckas reda ut det här med blasers hjälp och få igång en jakt. Hoppas kan vi ju. Men. Kom här. Vad fan? Vart är han då? Ja. Håkan. Här, blåser. Håkan. Är det samma spår? Okej. Okay. Ja, han verkar då. Ha spåret här i varje fall då.
Ja, nu går vi runt lite här. Jag tror att björnen har stannat till här. Och sen har han gått åt andra håll igen. Det är att försöka hitta utspåren nu bara så. Nu känner du? Ja. Vi är fortfarande inte någon i samma spår. Okej. Okay. Ja, den bara knallar på. Jag upplevde att blåset blev mycket hetare nu. Ja, det kan de väl börja göra sig klar, men...
Ja, jag tyckte han blev hetare nu, men vi är ju fortfarande bara att snurra runt liksom. Ja, nu verkar det som att vi har blåser och bandat upp björnen. För den här skiten här nere, den är ljummen. Jag stack fingret i den förut och då kände jag att den är ju inte kall. Alltså, jag har björnen framför mig. Så nu har jag ändå inte tänkt att släppa blaserstackaren här. Men det är Bull och Boss som får gå loss här. Så får de folk ta sig in hit där jag är nu med de hundarna. Vi har gjort grovjobbet att leta upp i hörnen. Ja, den här var inte påslagen, nej. Jag trodde den var på i bil. Nej, fan heller. Nej, nej. Den är på, men jag vet inte om den har igång här. Ja, men det har den. Och sen kameran är inte påslagen. Nej. För det visste inte vad jag ville. Nej, just det. Nej, men det var bara att du väntade med det. Vilken pejl är det där då, tror jag? Ja, men då tog du fel pejl. Det var... Men den satt på han sedan. Va? Den satt på han sedan innan. Nej. Han hade ja, men det är mitt fel, för det bara satt jag för att få ett halsband på hon. Ja, ja. Ja, vi får tala om vilket tid det blev sen. Jo, det är skit här, och det var ju ljummen den största där. Så, ja. Fan, vad hörde du också? Va? Hörde du något också? Nej. Nej, jag kommer så här. Så åtminstone bedömer jag att det är ditåt. Jag får hoppas det. Vi har kommit nerifrån här. Det var bara 11 kvar. Per-Ove sa det, jag är säkert med någon jakt imorgon en gång. Ja, nu är de ju, har de ju kommit hit med ja. Nu har de ju kommit hit med hundarna. Så nu ska vi ta och släppa Boss och Bull i det här. Får vi se hur det går. Då krokar vi lös. Får vi prova. Ja, det blir bra. Sen vet inte jag, men nej, vi får se. Blåser tyst! Shht, tyst nu! Ja. Vi har hoppas att de ska hitta något ut ur det här. Det är mycket spår här, men vi hoppas att de ska hitta ja, det är som ett gytter. Ja, och de ska hitta något ut liksom. Ja, det kan ju vara... Det är enklare nästan att gå in med en hund som inte tar gamla spår.
Ja, nu är vi snart framme med Bull och Boss. Björn nummer två idag. Ja, så du. Ja, förstår du.